Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Mitt hår har fastnat. Jag ska tvätta mitt hår då, så jag lägger i lite babyolja som vanligt. Alltså jag fick ett samtal. Nu för en stund sen. För som jag sagt innan så har vi ju vårt golv sönder. Jag lät så jävla dum. För exakt alla som har varit här och kollat på golven. Eller golvet har varit så här bara, ja men vi måste lägga om hela golvet. Och det blir en jättestor process för att allting måste flyttas. Och våra liksom så här platsbyggda garderober skulle behöva flyttas. Och skit. Och så ringde han nu. Och så bara, kan jag komma, eller kan vi komma i nästa vecka? Och jag bara, nej alltså det får vänta, för jag har fått problem med ryggen och min sambo är inte hemma, så jag kan inte flytta på sakerna själv. Och han liksom bara, man hör, han bara, va? Han bara, står det någonting överför sprickan? Och jag bara, nej. Han bara, nej. Så sa jag det bara, ja alltså, vi har ju fått informationen om att hela golvet ska läggas om. Och han bara, nej. Det fixar vi liksom. Vi bara typ skär, vad sa han? Typ att de skär ut sprickan och så typ något skit och så vaxar de det och ja. Så jag bara, jaha. Ja men då är det inga problem. Och han bara, det tar max en timme liksom. Lät jag så jävla dumt som bara såhär, jag har ont i ryggen så jag kan inte flytta på köknet. Och så är det inte ens någonting som behöver flyttas för att det står ingenting på det. Sånt är så stelt om det liksom såhär kommer hem någon till en för att fixa någonting. Jag har liksom aldrig varit med om det förrän jag typ flyttade hemifrån. Eller jo, sotaren. Men då var inte han där typ, ja. Det var typ såhär den enda. Men annars har jag typ inte varit med om det förrän jag liksom såhär flyttade hemifrån och typ såhär målar, som fick måla om vår vägg och sånt här. Det är så stelt när de är hemma hos en och man är hemma. Och det är lite så, alltså man kan ju inte gå hemifrån. Då äter typ katterna upp dem. Och man vet ju liksom inte om de tycker om katter och så här, och man får ändå hålla lite koll på dem, för annars sitter de liksom typ så här i målarfärg eller förstör för dem som försöker fixa. Men sen när man är hemma så vill man ju liksom inte så här, man vill ju inte bara typ i närheten. För man vill ju inte att den som är där ska känna att man typ står som en hök och bara stirrar ut vad de gör. Gömma sig i sitt eget hem. Alltså jag tycker det är så jobbigt. Alltså jag hade typ aldrig pallat med att alltså jobba som någon som kom hem till folk och fixade. Typ så här som städar. Eller ja men som någon hantverkare som fixar. Och typ det hade varit folk som liksom bara får visa det, så att de bara, jag håller koll så att det går rätt till. Det är ju jättejobbigt. Jag blir helt konstig om någon så kollar på vad jag gör, för då tänker man ju på det och så gör man mer fel och sånt. Jag städade här på toaletten igår, så jag blev färdig med det. Städade köksbänken, så den är också klar. För Sebbe bara, för jag skrev att jag behövde städa och han bara, men städa inte, jag gör det när jag kommer hem. Och jag bara, men jag vill göra någonting. För att det känns väldigt elakt att jag liksom, jag går här hemma och bara luktar äckligt. Jag liksom, han jobbar och jag vet att han är jättetrött efter att han har jobbat och han har liksom kört i typ 2 timmar för att komma hit här och stanna en kort tid och behöver köra lite 2 timmar för att komma. Liksom, jag vet att han tycker det är jobbigt och det är liksom inte så här optimalt för någon. Så då vill jag ju liksom gärna ha städat för veckan när han kommer hem, så att han liksom inte behöver städa. För jag fick ju en sån här kommentar bara,
För att jag tvättade hans kläder och bara, kan inte han tvätta själv? Ja, men alltså, det är typ det minsta jag kan göra. För liksom om det hade varit tvärtom, om det var jag som jobbade. Och han bara gick hemma, så hade jag ju blivit glad om han hade fixat det till mig liksom. I alla fall. Jag ska försöka städa resten av lägenheten. För att det känns bättre. Igår så hade jag faktiskt inte... Alltså jag hade ju fortfarande ont i ryggen, men alltså det är ju så här. Det är ingen ryggont som... Alltså jag behövde liksom inte ligga i sängen och gråta. Som jag har gjort andra dagar. Utan det har varit hanterbart. Och... jag har även slutat med smärtstillande. Jag har ju märkt det innan att de dagarna där jag har till exempel gått mycket, även fast jag ska inte säga att jag har gått mycket för jämfört med vad jag går i vanliga fall, för jag brukar liksom gå ut och gå varje dag och då går jag typ 1,5 timme och det är ju liksom mer än 1 mil som jag går då. Så det är ju inte mycket jämfört med vad jag brukar gå. Men om jag går, ja men typ att vi har gått i en affär, alltså då har jag fått så ont i ryggen efteråt att det har inte varit roligt. Så jag har ju inte kunnat röra på mig på länge. Väldigt långt intro-prat. Allt mitt content i en blogg är de så här första 7 minuterna. När jag står och blabbar och sen blabbar. Babblar. Och sen så är det typ Selma som leker med leksaker sen. Sen är det inte mer. Alltså jag brände mina rostmackor. Så jävla tråkigt. Jag fick mitt schema igår. Jag var taggad på det, men när jag väl fick det så blev det liksom bara... jag fattar ingenting. För det finns 2 scheman. Och de stämmer inte överens med varandra. Så det blir inte alls klart. Överhuvudtaget. Jag tror ju säkert att vi får mer information om detta, eller jag hoppas det, alltså första dagen. Så att man typ fattar schemat, för annars kommer jag aldrig någonsin... Då kommer jag typ komma dit där dagar man inte skulle komma dit där, och dagar man skulle vara där, då är jag hemma. Jag tror faktiskt att jag ska sätta mig där ute, för katterna verkligen vill lägga ut. Jättefint väder. Jag hade en jättekonstig dröm i natt om att jag vaknade, gick ut och då satt där typ 7 killar på vår balkong och festade. Och typ de hade klättrat upp och tagit sönder hela kattnätet. Och liksom såhär, jag var svinare, jag liksom bara skrek på dem och stickade ifrån och såhär. Och så stack de. Och då tog de med sig alla grejer som var på balkongen. Alltså vindskyddet, möblerna, allting. Plus att Siri var borta. Kolla henne där borta. Nu har hon suttit och ätit en massa löv. Jag funderar på att ta bort torrfodret och så bara ha Siri här ute på balkongen. Så kan hon ju få äta alla blad som finns. Alltså katterna, de vill verkligen inte vara ute själv. Jag har balkongdörren öppen nu hela tiden, men så fort man går in därifrån så kommer de springandes. Jag har inte fixat lakanen och sånt, men jag kan inte göra det själv. Och som ni kan se här, hela madrassen är helt fackad. Så vi måste liksom flytta på sängen och hela madrassen och sånt. Det pallar inte min rygg. Så jag får vänta med det tills Seb kommer hem. Se, nu kommer de gåendes ut så fort jag går ut här. Vi har ju liksom aldrig de här ute, alltså ensamma. För, ja.
om de skulle hoppa eller börja klättra eller något sånt där, så är inte det så bra. Då har vi en katt som ramlar ner liksom. Det är verkligen så, alltså går man in så följer de efter. Jag har gjort lunch. Nudlar som vanligt och så två riskakor. Alltså det blir paniksituation för Siri. Hon hade bajsat. Trodde att den satt i pensen, men tydligen gjorde den inte det. Så jag skulle liksom så dra bort den. Nej, då hade hon liksom inte klämt ut den helt än. Så att hon skrek som fan. Och jag liksom bara, vad fan ska jag göra? Så jag ringde till Seb och bara, hjälp. Och han bara skrattar som en jävla idiot. Så himla skönt att ha duschat. Hej Selma! Mitt batteri på mobilen är nästan slut. Så jag ska lägga mig lite här i sängen och kolla på TV. För jag vill kolla på mobilen. Du behöver vända den ut och in för oss. Den var på rätt håll, men den ska inte vara. Ja. Oj. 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 Det är inga såna hål. Jo, det är hål i dem. Nu blir du glad. Fan, det var inte värre. Jag är jävla tjatande om det är alltid. Sluta. Ja, och så, jag kan knäppa dem så kan du ta dem här. God morgon. Jag håller på att göra pannkakor. För jag blir jättesugen på det. Ser ni också? Jo. Vi har skördat en morot. Ja. Inte jättestor. Alltså den är ju... Kanske. Nej, den är typ mjuk. Var den inte färdig rolig? Den var ju god. En minut. Ja, den var gott. Det var ju bra. Mm. Trevligt. Jag behöver tvätta mitt ansikte. Alltså det är jättevarmt idag. 29 grader ute. Det är inte så varmt här inne i lägenheten. Vi ska köra och hämta mina böcker i alla fall som jag har fått. Och så ska vi köra till Lidl för vi vill äta tacos. Så vi ska köpa lite grejer till det. Hä? Nej. Nej, men jag tänker om... Jaha, du ska backa dit. Ja, okej. Okay. Jag trodde du skulle ge den där. Jag bara, nej. Nej. Det går inte. Fy fan, vad orolig jag blev. Jag bara, nej, du kommer fastna. Men så tänkte vi faktiskt inte. Man är ju faktiskt inte helt tappad. Du kan dra ner rutan. Nu ska jag inte dra den pelaren du har dratt. Nej, du ska dra den andra, eller? Ja. Ja, det skulle du... Det är lättare därför. Här har vi mina böcker. Den här. Visa bilden då. Den här. Oj. Den här. Den här. Den här. Och den här. Like
year, but the redemption coming down, and good David comes in from Abadak. And not everyone is going to mix their coffee with Coca-Cola with ice cream before they jump along. Me, I need It gives you a lot of early game agency, and it already suggests to me that Fnatic is looking to... Ligger ni med dig, sir? Nej, de beat. Det är ju sant. Ja. Jag har tagit en liten glass. För jag har lite ont i min tand. Sebbe ser på någon match. Någon match? Vad är det för match? Fnatic mot Excel. Ja, spännande. Och jag är fast i en serie här på mobilen. Nu ska vi ha lite spa. Jag ska fixa ett fotboll till Sebbe. Vi har ju en ny låda denna gången. Det var inte så varmt, va? Nej, jag har olika hållfötterna. Ja. Vi köpte ju den lådan förra gången vi var på Geekhaus. För Sebbes fötter fick inte plats i den förra. Selma, tycker det är väldigt spännande med fotboll. Nu är det min tur. Hej och god morgon. Jag sitter på balkongen. Kollar på serien. Alltså jag trodde att jag hade sett alla avsnitt av The 100 som fanns på Netflix. Men sen så insåg jag att det var två hela säsonger som jag inte ens hade sett. Men Siri! Alltså du är inte färdig helt än. Jävla hon är akut. Nej, men det är bara för att hon ska visa att det är hennes. Jävlar, du kissar! Alltså då ska jag ge mycket mer sand. Alltså katter brukar inte vara så här, Siri. Vad är det för fel på dig? Ja, du häller ju faktiskt sand på den här. Det var ju ändå bra. Nu får han första gången. Har börjat med det nu, eller? Innan han var på låda. Vi har slängt en massa sopor nu. Så nu ska jag fixa mina naglar. För just nu så ser de ut så här. Så jag tänker att jag ska ta av färgen. Och så ska jag använda den här på nagelbanden. Och sen ska jag lägga på ett lager med den här igen. Sebastian har kört nu. Klockan är 3. Jag vet inte helt vad jag ska göra. Jag har inte så jättemycket energi. Jag är ganska trött idag. Alltså mina naglar fick en väldigt konstig form. Nu filar de. Det har blivit någon timme vid datorn. Jag har bara liksom fixat saker som behöver fixas. En vlogg bland annat och lite sånt här. Måste lägga mina böcker på något ställe så jag inte spiller skit på dem och sånt. Jag ser att jag ska även typ rensa hans dator. För att jag ska ha den nu när jag börjar plugga. För min laptop är ju helt... kass. Och han behöver inte sin laptop med, så att jag ska få överta den nu när det är min tur att studera. Och han ser ju lite lättare att ha med sig också, för han har en MacBook Air. Jag hade ju en Mac, eller jag har en MacBook Pro. Jag har ju tänkt att jag ska ju använda datorn till allting liksom. Det är ju lättast. För jag vet ju alltså från, alltså när jag gick i gymnasiet, inte fan använde man någonting annat än datorn liksom. Så jag tror det, det lär väl bli samma. Jag tänkte jag ska köpa typ något anteckningsblock bara när vi ska till GKs. Så att jag har, för ibland, jag tycker det är typ, om man ska anteckna så tycker jag det är lättare om man gör det för handen på datorn ibland. Typ om det är så här att man ska rita grejer.
Jag tappade ut min nagelolja innan. Men jag trodde jag hade tagit upp den. Men det hade jag tydligen inte. Så nu. Så kör vi lite. The 100. Som jag sa innan så trodde jag ju att jag inte hade sett. Eller jag trodde jag hade sett alla säsonger. Sen så, alltså när jag kollar på serien så kollar jag inte så jätteintensivt. För att jag, alltså jag tycker inte det är så kul att titta på TV. Så jag såg hela säsong. Säsong 4 tror jag. För jag kände inte igen vissa delar. Sen så insåg jag ju att jag har ju redan sett den här säsongen. Så det var lite onödigt. Men säsong 5 och 6 har jag inte sett. Nu har jag sett alldeles för många avsnitt på en gång. Klockan är 9. Så jag behöver fixa med min hudvård. Så jag liksom inte hinner bli alldeles så trött. Alltså i morse. Eller. Det var inte i morse för att se på så skitlänge. Men när jag väckte honom i alla fall. Så pratade vi sånt här. Och så sa jag att växten som vi har i sovrummet. Den såg lite död ut. Jag bara, jag måste vattna den. Och Sebbe bara, ja alltså det kanske är något fel på den. För jag pillade på den i natt. Och jag bara, alltså va? Då hade han tydligen drömt. Att jag hade sagt till honom att han skulle byta. Alltså växten i krukan. Så han hade gått upp. Då i natt. Och pillat på. Pillat på växten. Och typ skulle byta den. Det börjar bli mörkt. Tidigt nu. Klockan är 9. Och det är liksom. Knappt det. Eller det är knappt det är ljus. Det är ljust men inte jämfört med innan. Jag är inte taggad på hösten. Och att det kommer vara. Och vintern. Att det kommer vara konstant mörkt. Alltså jag hatar verkligen det. Det är så jävla deppigt. Jag ska gå och lägga mig i sängen nu. Försöka somna. Kolla lite på YouTube. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på kanalen. Hejdå.